Hej på er, välkomna till kanalen. Idag ska vi öppna Holiday Vibes. Det är en 12 dagars kalender kan man säga, eller ett gift pack. Och det är då från Sephora Collection. Jag har redan öppnat Sephora Collections 24 luckors adventskalender. Det borde finnas på kanalen. Och jag har också öppnat en av mina personliga favoriter i år, Sephora Favorites, eller deras stora kalender. Jag kommer givetvis att länka alla här nedanför. Jag heter Margareta. Jag öppnar adventskalender. Om du inte vet vem jag är. Det här är så gulligt. Kolla, så drar man ut dem så här. Och det är min största passion i livet. Nej, vad ska jag? Jag tycker det är jättekul att öppna kalendrar. Och jag hoppas att ni... Och så tycker jag att det är kul att titta. Så glöm inte bort att lämna en kommentar, prenumerera jättegärna. Nu kör vi igång. Det här är alltså en kalender som ska fortsätta efter jul. Så den vanliga kalendern är egentligen då till den 25. Men det är den inte på svenska, det är 24. Men då, den 6 då, så vill den att man ska fortsätta. Och då dra en sån här varje dag. Så det ska vi nu öppna och kolla innehållet på den här. Det finns en spellista där jag öppnar. Jag har öppnat över 50 adventskalendrar hittills i år. Målet är ungefär 100. Så om ni är sugna på att titta på några kalendervideor, så titta på dem och glöm inte bort att använda mina reklamlänkar när du väl handlar. Det är helt avgörande för mig att jag ska kunna fortsätta öppna kalender på det här sättet. Nu, lucka nummer 26. I den så är den en nagelfil. Yippee-ki-yay motherfucker. Det är ett rött läppstift. Nej, det är det fan inte, Margareta Gräs. Det är ett rött nagellack ifrån Sephora Collection och en liten nagelfil. Det är i alla fall inte bara en nagelfil i den, för då hade man ju blivit batshit crazy. Men det är My Superhero nagellack. Och de här nagellacken är faktiskt riktigt, riktigt trevliga. Jag gillar dem jättemycket. Formulan är fantastiskt trevlig. Men jag är så trött på röda läppstift nu. Nej men gud, röda nagellack, hörni. My god. Låt oss öppna lucka nummer 27. Där har vi, oh, what is this? Vi har en, nej men gud, vi har en body polish i en sån här engångspåse typ. Watermelon body polish. Jag kan inte känna någon doft, but I love me some polish. Och jag älskar vattenmelon, så den låter ju onekligen trevlig. Och den här räcker nog, det är 30 ml. Jag skulle säga att kanske 3 gånger, kanske, skulle nog en sån här räcka användning. Om man bara har någonstans och ställer den i duschen. Så det är ju härligt ändå. Och i den också så är det också deras Bright Skin Exfoliating Scrub. Och jag gillar faktiskt Sephora Collections hudvård otroligt mycket. Jag tycker de gör väldigt bra produkter. Jag har inte testat den här dock. Det är en scrub som är, den kommer upp liksom så här svart och har lite korn i sig. Och ni ser att den är svart liksom. Och den har korn i sig och säkert jätteeffektiv. Men jag har inte testat den. Och jag tror att min känsliga hud kanske är lite, och då menar jag bara lite för känslig för den. Men it's fine. Dag 28. We have 2 sheet masks. Vi har, nu ska vi se här, Sephora Collection face mask i green tea, som faktiskt är, trots att den är för orenheter och nermattande, så är faktiskt det här en av mina absoluta favorit sheet mask. För den är, trots att den är nermattande och så här för orenheter, så är den faktiskt, varför blöder jag nu? Åh, jag har blod här, det betyder att jag blöder någonstans. Men jag vet inte vad jag nu har gjort. Det är lite oklart. Eksemtider, jag kliar gärna sönder mig. Men det är i alla fall en green tea face mask och den är jättetrevlig. Och jag gillar som sagt den, trots att den är nermattande, så är den otroligt återfuktande, vilket jag gillar. Sen har vi också fått en watermelon eye patches, såna här som man sätter under, den här är jättetrevliga. I den andra Sephora Collection kalendern, sorry för spoiler nu, jag säger, låter dig få chansen att klicka bort eller hålla för öronen. Så fick vi pomegranate varianterna, de har inte testat, men de här med vattenmelon har jag testat och jag tycker att de är supertrevliga. So I like that. Lucka 29. 3 kvar med den här inräknad. Så är det. Nej, en av mina. Först är det en svart kajalpenna i en travel size. Och sen är det deras glitterskugga i ballet shoes. Den här skulle ju vara så fin som highlighter och jättefin som typ en inner corner highlight. Jag lärde mig någonting precis nyss. Att man kan göra så här. Nu ska vi se, jag stänger den här, så gör jag så här. Vänta. Jag bara, jag lärde mig nyss. Jag har glömt bort hur man gör. Så kanske, nej. Så kanske. Men gud, jag gjorde det ju nyss. Ja, kolla. Det är en sån magnetisk liten pan. Och det gör helt plötsligt att de här från Sephora Collection är
Sjukt värt, så man kan alltså plocka ut de här och stoppa dem i en magnetisk palett. Och det gör mig jätteglad. Både som professionell makeupartist så är det ett helt fantastiskt alternativ att kunna deepotta saker. Men själv bara hemma så tycker jag det är superhärligt. De här ögonskuggorna är jättefina från Sephora Collection. Och jag, de metalliska är magiska. Jag vet inte om jag har testat så jättemånga av de här glitterformulan, men nu kommer jag definitivt göra det. Och som sagt, det här är ju en perfekt färg för att typ highlighta på en ljus hudton som mig, in the corner, på locket. Så himla fint, kan tänka mig att den är perfekt för bröllop. Så det är kul, och kajalpennan är ju liksom så här, ja, det är en svart kajalpenna. Ge mig brun nästa gång, så är jag nöjd liksom. 30, dag nummer 30 alltså. Ooh, exciting! Först har vi en colorful, nu ska vi se, long lasting colorful blush i färgen Shame on You. Jag ska ta bort plomberingen så att jag kan se hur den ser ut. Åh! Åh! Det här är min perfekta jävla blush alltså. Det här är perfekt till den här looken till och med. Oj, oj, oj. Full size. Och sen har vi också fått ett läppbalm i vanilla. Och vem älskar vanilj mest i hela världen? This bitch. Och Sephora Collection har läppmask till nätterna. Jag har pratat om det förut, kommer prata om det igen. Pratar om det på min Instagram story hela tiden. Nattmasken, alltså till läpparna i den här vaniljen. Och det finns en yoghurt också, men vaniljen. Som en dröm. Avgudar. Så jävla bra, så här läppbalsamet kommer jag 100% att ha kvar. Oh, I'm very excited about this. De här två kommer jag absolut behålla. De här tre kommer jag faktiskt absolut behålla. Den här är mycket bättre än den stora kalendern, hörni. Köp den här istället. I lucka nummer 31, den sista i den här, så är det, varför hade inte sminket kunnat vara den sista, så är det en sån här pore nose strip grej och deras återfuktande ansiktskräm som ger jättemycket glow. Och båda de här pratade jag om i den stora kalendern också. Här är blodfläcken som jag undrade var jag hade fått blod ifrån. Sorry. Det här är i alla fall en mask som man lägger på näsan för att sen dra bort för att få bort pormaskar. Inte en favorit hos mig, men dagkrämen är en jättefin, lystergivande, superhärlig mokafjäng som verkligen är kanonbra. Man får jättemycket glow, man får jättemycket lyster och ja, den är jättebra. Priset är också riktigt, riktigt nice. Jag säger det nu, så slipper ni säga det sen. Jag vet inte vad jag säger. Den här är bättre än 24 luckors kalender. Jag är ganska säker på att jag tyckte detta även förra året. Det är inte jättestor skillnad, men inte så mycket ifrån den andra kalendern som jag själv skulle vara så här. Alltså förstår ni vad jag menar, som jag är så här. Åh, det här vill jag också ha som inte finns med i den här. De sakerna som var allra bäst i den andra, den är typ med i den här kalendern. Så I like this one better, I must say. Jättefina sminkgrejer. Jag kommer behålla flera stycken. Jag tror jag kommer behålla blush, läppbalsam och ögonskugga. Vilka tyckte ni bäst om? Tyckte ni om den här? Tyckte ni bättre om Sephora Collections vanliga kalender? Do tell me, please. Do tell me. Tack för att du tittade på dagens video. Den här blev absolut kort, men den är ju inte heller så stor, den här lilla kalendern liksom. Glöm inte bort att prenumerera. Tack för att du är här. Glöm inte att titta på de andra videorna. Och sen ses vi igen i min nästa video. Bye.